människor dig? Är det för stor för dig? Han fräckte upp och säger att det är en jävla tomta. Och det är för stor för honom. Ja, det var det värsta jag har. Nej, men vad heter det? Är det många skådespelare här? Du är där. Och du är där, och jag tycker att från Monica Nilsson är någonstans. Var är hon? Hon har gått. Hon har sett tillräckligt. Ja, men i alla fall, Gunnar och jag, vi höll på Gud vad skönt med en succes. Man kan tala om för en sak. Jag var på en fantastisk föreställning häromdagen som heter Suttröret. Har ni en möjlighet att gå på Dramaten? För det är inte alls så jävla roligt. Men här var det så fantastiskt. Har ni möjlighet att gå och se Suttröret? Gör det. Det är skådespelarkonst av Guds nåde. Det är ett manuskript som jag tror jag kunde skriva själv. Det är fantastiskt. Det är en helt fantastisk föreställning. Jag undrar alla möjligheterna att få se den här fantastiska föreställningen. Av en kille som heter Andreas T. Olsson. Helt fantastiskt. Är det någon som sett den? Du har sett den. Tre gånger, två gånger, ja. Och du har sett den. Visst var det fantastiskt. Ja, visst är det en fantastisk föreställning. Men i alla fall då, återgår till Suttrösen här. Och vi spelade på restaurang kring ner. Det var en fortsättning nu. Det var en fortsättning på det här som jag berättade om världshuset. Kabaret. Ja, men det här var ju för ungdomar. Du och Jons jobbade för de äldre, det var inte tidigare. Ja, men i alla fall så hade vi fått en jobb där. Och vem skulle sätta upp det? Vem skulle skriva åt oss? Jo, den levande legenden Sven Haddock. Och då känner jag igen, va? Han gjorde Sven, en fantastisk man. Och så säger vi på grund av jag dit och säger jag har ingenting. Jag har inga bra nummer, jag har ingenting jag kan göra. Det fixar jag, alltså. Han snackar så här. Det fixar jag. Då håller på att komma. Överlämmer ett kuvert med en sån. Varsågod. Det här är visat. Och jag har specialskrivit för dig. Sven Haddock har specialskrivit en visa för mig. Det är inte sant. Och då var det en visa som heter den ena. Var hon som den andra med. Perfekt skrivet. Vi hade succé. Och så hade vi kärring en dag från Australien som var med. Bland annat. Och gjorde sig ett strutsnummer. Sen hörde vi alla talas som hände. Men vi hade i alla fall succé. Och det var fantastiskt, kom ihåg. Det där ting ner på den tiden, det var ju egentligen en svartklubb. Men det trappade upp, det var ju spelhåla. Ja visst, så kyparna som sprang där, de bar grås in i helvete och trappade ledvatten i knäna. Så de många som faktiskt fick gå till läkaren och söka för det här. Men i alla fall så var det här låten. Och då, efter en vecka, så träffade jag Egon Larsson, denna fantastiska artist. Honom kommer ni väl ihåg, Egon Larsson. Han tycker jag är en av de mest underskattade artister som har gått i Sverige. Han var så bra. Han är en fantastisk artist. Och träffade honom och sa, du Egon, det här var ju 1955, jag var ung, 23 år. Vet du vad som har hänt mig? Okay.
flaggskorna har ett paraply så vore det liksom toppen över i. Ja, men se så vad man gjort om du har börjat filma. Kan du hålla käften på det? Ja, men se. Tänk vad roligt jag har haft med dig. Och spela för oss. Nej, men då ses vi måndagskort som bara börjar filma. Ja, vi gör väl det. Men förlåt, innan ni lägger på. Håller ni med film? Och så var det 17 personer i salongen. Så såg det sig att de var där. Och de var fullt. Denna artist, denna författare, denna allt. Denna fantastiska person. Och så är Dominikan och spelar. Och Åke står och jobbar. Jag står och väntar. Jag ska ha en kring efter Åke. Och så är det klart. Så hör man. I början var man ju yngst med Oscars. Och då när man spelade, det var hemskt. Man spelade tre akter. Man var inte hemma för mer än halv tolv och tolv. Ingen bra teater då. Men då i alla fall, mellanakterna, då skulle de här i styrelsen och lite känt folk sådär, med Anders Timander och ja, olika människor, de skulle då bli folerade med sprit. Och då kom de här bakom, skulle gå in i där pianot var i artist, inte lås, vad heter det då? Artistfoyer. Och då stod jag alltid där, så stod jag i många år. Då hade man börjat, fick man fan inte sluta. Stod man där, och då kom de här, och så visade de vägen. Det behövdes inte, det var kvalificerade alkologer hela jävla gänget.
han hittade rektor, visst var det så. Och så, ja, Edna, han fick vara kvar fast han går till styrelsen. Men det var ju vad som visade upp då. Det var bättre än någon som var på scenen. Ja, men i alla fall då. På slutet så hade han blivit gammal. Och då, jag ska berätta en annan sak med det. Det var andra gången jag skulle göra ett debut, eller vad heter det, premiär på Oscars. Då var jag med i styrelsen, kom jag ner ett par dagar. Och så kom han fram till mig och sa, nå, hur fan går det för dig då? Ja, sen det, jag vet inte, jag förstår mig inte på den här regissören. Det är jävligt bra, för det är en idiot. Ja, det var ju bara ung då, vad ska man göra? Ja, vad ska jag göra då? Gör som du tycker så blir det bra. Och det har jag försökt hålla på med. Man ska inte låta regissörer köra för mycket. De är jo, de är bra. Men i alla fall då på slutet är då kom han med gammal, som vi alla blir, och då var det här stycket, han kom sist, han var fru, och de andra alkologerna gick in där, men Edwin fortsatte upp i trappen, så vände han sig ut till mig och så sa han så här, ja, nu är det väl konstigt med Edwin. Han varken ser eller hör, men vad fan hittar han upp till damarättlåsen? Det var mycket roligt på Oskarsson, eller hur? Ja, men det ser friska ut allihop. Ni kan inte ha läst många läkarböcker, ni inte. Häromkvällen, i sängen satt och läste jag. Jag hade skaffat mig en läkarbok. Bredvid mig stod en konjaksgrogg och fräste. Det hade ett ganska skapligt kaffe. Jag smuttade på groggen, läste här och där om reumatisk värk och sådana besvär. Då, helt plötsligt, började det svida. Någonstans i trakten av min fontanett. Och i boken var jag precis exakt på en sida med små foton av triangel och skalpell. Jag började svårt att svettas. Fast jag kände att jag frös. Jag var tvungen att jag tar en konjak för att inte bli nervös. Men sen vidare i läkarboken närmare jag tittade och märkte jag var inte bra. För en massa hemska krämpor där. Och symptom på allihop jag hade. Jag hade ischia, tarmvred, polyp, ämnesomsättning var inte bra. Och allergi, jag hade alla typer. Varken gallan eller även det var bra. Alltså jag kände mig så urslig och så dåligt och så sjuk. Så för ännu mera konjak fick jag bruka. Salmonella stod och väntade och var på slutet. Färdig att jag hade sin kraft och hemmaté. Jag såg en vision hur på akuten jag var i skilda sorters kramper och går in. Halsen rostade. Min puls var upp i 200 dung. Jag var tvungen att ta en redig klung. Fram i fyra timmar började jag fatta att jag färdig var att jag skulle dö. Och det var så lysligt. Och ensam mitt i natten. Så den sista konjak tog jag i min död. Men han ville inte släppa in mig. Men på morgonen jag vaknade var jag frisk. Fast det blev